stekt falukorv och makaroner. Det är favorit. Ja, det slår allt. Att laga mat. Det var en taskig kompo. Ja, tyvärr. Det måste nog vara Vikings. Jag har sett den 2 gånger redan. Den är sjukt bra. Mycket action och liksom lite historia. Sen så kanske inte historien är sann till 100%, men den är riktigt häftig. Ja, men kunna läsa folks tankar kanske. Kunna fatta eller veta vad folk tänker. Ja, men en eller 2 dagar skulle jag nog klara, tror jag. Sen så är det väl någonting man behöver få tag i någon på något sätt och sådär. Så 1 eller 2 dagar får jag väl säga. Har du provat? Nej.